Vi har startat ett fejkat konto på chattforumet Peak där vi utger oss för att vara en 14-årig tjej som går under aliaset Sissi14. Varje dag får Sissi hundratals meddelanden med porrbilder, dickpics och grova porrfilmer som vuxna män skickar till oss. Han säger, jag pirrigt men väldigt roligt, är framme om 5 minuter, så det kan ju mycket väl vara han här nu. En av männen som tidigare jobbat som idrottslärare har föreslagit en plats där han vill träffa Sissi14. Han har bland annat skrivit snuskiga tankar om att du varit en stygg elev och fått kvarsittning hos mig skulle gett dig smisk. Nu ser jag bild på honom. Det är han. Går vi. Går. Kom, kom. Det är Sissi 14 letar efter. Hej. Hej. Ja, du, Sissi kommer inte. Det är jag som har mässat med dig. Du vet att det är förberedelse för våldtäkt. Det är liksom upp till 6 års fängelse på det. Var står det något om det? Det står ju här att du vill göra saker som du skulle kunna få sparken för. Och du håller ju på att grooma henne här. Nej. Du groomar inte henne? Nej. Du vill liksom inte göra saker som du kan få sparken för henne? Jag har skrivit vänligt. Och du uppvaktar henne? En 14-årig tjej? Ja, jag vet. Och varför gör du det? Tycker du det är fräscht? Tycker du det är fräscht av en vuxen man att gå på ett barn som är 14 år? Varför vill du inte stå för vad du säger? Varför inte det? Jag kommer från ett program som heter Trolljägarna. Du vet att det är fel. Varför fortsätter du då? Har du inte varit fräscht då att söka hjälp istället kanske, eller? Vad sa du? Ingenting att säga. Varför inte det? Ingenting att säga. Varför inte? Jag tycker det här är jätteviktigt. Fattar du inte att du måste sluta med det här? Det här är ju barn. Ja, jag vet. Ja, ska du jag ska sluta. Jag lovar. Lovar du det? Gör det. Sök hjälp tycker jag. Jag ja, okej. Okay. Är det ett löfte? Ja. Bra. Ja, den här mannen hoppas jag håller sitt ord. Han lovar att han aldrig mer ska uppvakta ett barn på nätet. Hoppas verkligen att han slutar med det.